10 kilometer per år ungefär så. Men det kan vi kika på, intressant då. Det blir sådant annars. Varför när alla klasserna byter länk här bara för de tyckte det är bromsklasset. Jag vet inte hur mycket det är. Ta andra gången att åka på mig nu, men jag är inne i vägen på Electroes. Nu kan vi kijken naar een vlucht van de E2K Noordrichtklasse voor elektro-vliegtuigen, elektro-RC-vliegtuigen. Dus.
we gaan doen samen.